4-14. Also wir machen die Sommerkurve so, ja. Fyra fyrtiotvå. Nästan lika. Väldigt snabbt. Nästan lika. Då. 259 i timmen på Anders Red. Här kommer Ingmar Fagerhov ut på en ny sväng då. Han har ju hela tiden förbättrat. Han körde 5-0-0. Fyra, så lågt som möjligt. Ändå fortare, 4.85. 60-fotarna gick på 1.10. Hastighet vid mål 236.